från en helt annan planet. Du, hur länge har vi hållit på med YouTube? Oh, ja, vad fan är det? Det är 7 år nu. Minst. Det är mer än det. Ja, vi är inne på år nummer 8. Ja. Med Arga Skånska Män-kanalen. Ja, exakt. Och under de 8 åren snart så har vi börjat samla på oss en hel jäkla massa olistat material. Mm. Sånt som inte har fått se dagens ljus faktiskt. Ja. Ja, men såna här grejer som har varit interna skämt för stunden. Mm. Kul memes just då, men som inte har liksom fått en anledning att postas på sociala kanaler eller på YouTube överhuvudtaget. Ja. Så den här videon blir ju, vi tittar på och visar upp gamla jäkla videor och skämt som aldrig såg dagens ljus. Ja, och förutom nu har vi interna bara gruppchatter. Ja, precis. Och nu har vi bara tappt en hel jäkla massa, så vi vet inte, vi får välja och vraka här sen när vi väl klipper videon. Ni kommer bara se det roliga, men vi kommer behöva klippa bort vissa grejer. Det är vissa saker som är lite edgy. Ja, det kan man väl säga. Ja. Men det är ju så, alltså, allting vi har gjort på YouTube har ju grundat sig i att vi vill få folk att skratta. Mm. Så mycket grejer som man gör, det är ju säkert många som inte säger att man på YouTube kallas för komiker. Nej. Men mycket av det vi gör är att vi testar skämt. Ja, men när vi sitter och spelar in eller spelar och sånt. Ja. Så det blir mycket skämttestande och mycket sådana grejer på gränsen och sånt som man sen till slut har valt att det här skit och vi vill lägga upp. Exakt. Sen finns det en video på Arga Skånska Män där vi kollar på gaming-grejer som så inte fick vara med. Ja, och det har vi ju sagt, va? Denna kanalen är bara för filmat material. Japp. Arga Skånska Män är gaming. Ja. Här har vi på Paris Games Week med PlayStation. Mm. Och det var någon sån random danska speljournalister. Ja, exakt. Jag vet inte riktigt vad det här handlar om. Det var bara på ett hörn. Precis. Och det blir jättebra. Va? Ja, det blir jättebra. Nej, jag vet inte. Jag minns bara vår diskussion i taxin sen om det här Lisko. Ja. Att vi, jag vill påstå att Lisko är ett danskt liksom. Men det håller inte Albert med om. Nej, men det är inte många danskar, framförallt inte riktiga danskar, som håller med om att det är ett sätt att prata på. Nej. Det var bara på ett hörn. Precis. Och det blir på, jättebra. Va? Ja, det blir jättebra. Trött på. Här, Danny Haffagus i Emporia. Det här med i och på, det är, för det här är ju populärt. Haffagus. Ja. Vi gjorde vår egen version. Hej och välkomna. Då ska vi haffagus på Emporia. Häng med. Jag har precis raggat upp alltså 7 brudar, eller hur? Ja, jävlar. Jävla sjukt. Helt sjukt, det sjukaste jag varit med om. Ja. Till alla er som gör såna här videos, ingen vill se när ni raggar upp brudar bara för att ni har fått lite hår på kuken. Sluta göra såna här videos. Du ser ut som jävla civilpolis när du kommer ner på trappan. Det är fredag imorgon. Är de ryska barnen? Ja. Jag vet inte riktigt vad det är för ljud på den här, men det är nu du som gjort denna. Ja. Jag tror här det är så. Filmat i Havasuts stuga 1997. Den är också rätt så hög, den ljudfilen. King of the concrete jungle. Det är lite annorlunda. Ja. Och sen
mycket av grejerna som vi klipper ihop till oss själva, det är när vi tittar på YouTube. Ja. Och sen så tar vi andra YouTubes innehåll och sen så mimifierar vi det internt. Ja. Så nu kommer ni få se lite grejer där vi... Ja, och det här är jävligt roligt alltså. Ja. Detta är Stråmen. Han är väl riktigt arg på ett tangentbord. Ja. Eller framförallt på företaget i sig. Att det är riktigt, han blir så arg så han inte kan prata. Det är kul. Åh! Hej! Jag tänkte göra en intervju här på min exkanal om detta tangentbordet som jag fick av Sandberg för typ en timme sedan. Jag kommer inte reagera där... fuck mitt liv. De försvann. Det roliga var att det lyser... Så, vad fan är det som plingar på min mobil? Sätt där, apply. Och det är ingen fucking rainbow. Det är bara de fucking... Det är... Jo, sätt och visar. Men... fuck mitt liv. Fan. Så där edit är så jävla roliga. Bara klippa ut delar. Ja, klippa sönder. Men han var ju riktigt arg i denna video. Det var så jävla roligt att titta på den som vanligt. Ja. Och sen så bara klippa sönder den. Fuck då. Mitt liv! Och det skiter i att stänga av ljudet på telefonen. Varje gång, fuck mitt liv! Den här är rolig också. Vad är detta då? Detta är ett tänkt intro till Habba Stuga. Det blev ett intro till Habba Stuga. Nej, det blev ett annat, tror jag. Det här, men det blev en antagning, men det blev exakt den här. Ja. När jag satt här. Ja. Hej och välkomna till den här. Ja, kolla, det är det ändå. Det är det ändå, släpp till. Hej och välkomna till den här. Det är intro. Du läser, hej och välkomna. Jag klarar det sen, men om vi kollar på den Habba Stuga-videon så hör man att jag är bra dragen när jag säger den. Artikulerar. Under 2016 och 2017 så var vi ute på många olika evenemang. Mm. TubeCon, som nu heter Hey You. Ja. Och där träffade vi på väldigt många YouTubers som inte gör innehåll som vi gör. Nej, exakt. Som är väldigt flamboyanta. Ja, ja just det. Jalander. Ah, jag tänkte på Jevander. Ja, är det du, Danny? Ja, jag tror det. Du imiterar Marcel Jalander. Ja. Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det är lite soligt just nu, jag ber om ursäkt för det. Detta var kanske när vi kom hem från synkpubsrunda. Jag vet inte fan vad det var. Ja, det ser ut som Alfa det då. Det ser ut som Teo. Ja, vi kollar. Det var efter guldtuben ju. Det var jag i bakgrunden. Så här tycker du att de högljudda vloggarna låter när de gör videon. Hur kan du få den låta så? Det där man hugger som är käken. Alltså det är som att den ska hoppa och led så. Så får man sig ljud på det. Vi hade säkert hört skitmånga sådana gå runt och vlogga där på den jävla guldtuben-galan. Det är från en helt annan planet. Ja, har vi lite backstory till detta också. Så fick vi en liten förfrågan av redaktionen till Robins på SVT. Om ett potentiellt samarbete där vi skulle göra lite dubbningar. Mm. Som skulle bli lite så småklipp till programmet. Robins är ju talkshow, så han intervjuar ju folk. Mm. Och sen så har de lite roliga klipp emellan intervjuerna och sånt. Mm. Så då var det prat om att vi skulle göra dem. Ja. Utifrån vad SVT har i sitt arkiv. Så vill de ha lite exempel på vad vi kunde göra. Nyproducerade exempel. Ja. Förutom att kolla på hela vår YouTube-kanal där allting finns. Mm. Så fick man jobba lite extra utan att få någonting för det. Så här är detta i alla fall. Maud har en 18 år gammal katt som heter Cleo. Maud Hellberg bor på Ekerö och har en 18 år gammal huskatt som heter Cleo. Smakar det gott? Ja. Du tycker om torrfoder, Cleo, det gör du. Du är en tokig katt.
Så vi gick bara in på Mitt i naturen typ på SVT öppet arkiv. Ja. Och tog bara klipp och klippte sönder dem. Så det här klippet var väl egentligen tokigt för att det var en räv som åt av kattmat. Ja, precis. Men istället så är Maud lite knasig. Ja. Vad säger man? Alltså det... Vad heter det när man är gammal? Det heter när man är... Dement. Exakt. Dementa light. Ja. Det här är ju så jävligt roligt. För ja. Att han där som ja. Sitter här. Ja. Det är en lärare som var lärare på min gymnasieskola. Och det vet jag att det gick ett rykte om att han var sån nudist. Och det stämde. Ja, det stämde, ja. För det finns någonting på SVT som handlar om nudister och deras liv. Jag tror att dokumentären heter Nudisterna. Okej, okay, ja. Så för, där, det var du som kom på den idén. Ja. Det är istället för en dubbning. Det var också Robins-grejen. Att ja. Det skulle vara pausunderhållning. Ja. Men att som vi gjorde i Habba stuga då när vi kom ur bastu, att vi la alldeles för stora censureringar. Ja, exakt. Då skulle vi lägga lite roliga censureringar på alla nudisterna i den här dokumentären. Ja. Ja, detta är roligt alltså. Det är typsnittet. Det är vår text. Vi kan säga att ja. Naturismens historia började där har vi i namnet, paradiset. Dansar jag vals när det passar i all sin nudismens attityd. För när man pryd. Skitlånga. Jag vill stå rakt ut också. Fredrik far. Och vad det är underbart. Att få naken dansa på. Hoppsan sa. Se upp i svängarna. Hoppsan sa. Se upp i svängarna. En fullständig frihet får man när man sätter sig utan kläder. Så är det. Ja. Ja, det är viktigt också, ska du veta, att tycka att det man själv gör är roligt. Ja, exakt. Ja, man sitter man där är riktigt självgod. Ja, alltså. Verkligen. Vi håller där för idag. Tycker ni det här var roligt så får ni lov att lämna en like. Prenumerera på exakt den här kanalen. Bredvid prenumerera-knappen finns en klocka. Tryck på den jävla klockan och aktivera alla notifikationer. Ja. Så att ni inte hamnar i YouTube-fällan, att ni inte får reda på när vi släpper skit. Podcast, men i grupp. webshop/.gg Exakt. Finns tröjor och sånt. In och supporta. Så kommer det komma mer sådana här videor. Mm.